Lakeros här och välkomna till ett nytt avsnitt av... Och så blir det ingen animation, det var fel knappt. Let's play Minecraft, let's fucking go. Jag har en sån här också, så gör vi så här. Boom. Och... idag tänkte jag faktiskt inte hålla på med det här längre. Vi har hållit på med det här i typ 2-3 avsnitt nu. Utan jag tänkte att vi kunde liksom så här ge oss på end, right? Vi har ganska bra utrustning. Det börjar fan bli dags att skaffa oss lite end. Och då kommer jag behöva dumpa av mig en hel del grejer här. Och skaffa mig en hel del grejer faktiskt. Andersite ska hit. Nu tog det slut på dem, så jag antar att vi får använda den här för resten. Och skit. Jag tror att redstone ingår i skit, right? Vi kan ha en sån här separat just här uppe för redstone, right? Och de behöver inte... vi behöver inte de här blommorna eller den där, och dirt vill vi absolut inte ha att göra med. Och birch planks vill vi typ ha att göra med, right? Och vi vill typ ha med oss en säng om vi ska ut på äventyr. Men först kanske vi behöver hitta lite blaze. Hur mycket blaze skit har vi? Hur mycket någonting har vi? 7 ender pearls. Det är ju alltid något. Blaze verkar vi ju... ja, vänta. Det, om vi har blaze så har vi ju det här borta förstås. Sex blaze. Okej. Okay. Så det första att göra är egentligen att dra mot nether och samla lite extra sådana där grejer, right? Vart fan är mat? Där. Potato, potato, potato. Jävlar hur många potato vi hade, men inte så mycket grillade potatoar. Potato. Ja, kolla, där hade vi ju grillade potato. Det var ju fan suveränt. Åh, oh, nej. Okej. Okay. Och så kanske vi ska ha med oss lite byggblock för nether. Vi kan ta med... på sådana stacks blir jättebra. Något sånt där kanske. Båt kanske är lite onödigt. Jag är van vid att man ska ta med båt till nether. För på Lekane har vi ju alla nethervägar. Som är gjorda för båtar. Men här har vi inte riktigt etablerat ett sånt system ännu. Men sådär är någonting. Nu jävlar. Vi kan ju börja med att ta er enderman här. Jag hade en håla här, vill jag minnas, där jag gömde mig lite fekt för er. Här till exempel. Aj. Okej. Okay. Aj, fan. Jag justerar ju micken. Då kan du inte skjuta mig. Där har vi en till. Men jag vill minnas att det är ganska långt till närmsta tempel. Jag har alltså det var ju så otroligt länge sedan jag spelade på den här världen. Så jag har ingen aning om vart närmsta tempel ligger. Vi får hoppas att det är hittat helt enkelt. Väldigt massa piglins. Nej, jag kommer ju bli knullad om jag försöker hoppa över där alltså. Okej.
Vi borde markera platsen också. Något sånt där kanske. Det är alltid snyggt att sätta en fackla på de här också tycker jag. Det är lite korkat, det är inte direkt som om man inte skulle ha sett den och inte har en fackla där. Men det känns liksom lite mer som en riktig fyr om man sätter en fackla. Och på något sätt så ska det väl ändå representera en fyr. Eller uppfylla samma syfte som fyr kanske man ska säga istället. Och så ska vi ner hit. Nej. Det här var jättetråkigt. Där är en annan fyr. Så här har vi varit. Och undrar om vi kan backtracea de här åt det andra hållet. Så om vi fortsätter hitåt. Här är ju en bro till exempel. Så vi borde ju faktiskt kunna följa det här för att hitta tillbaka till det fort vi var vid sist. Förhoppningsvis. Men nu är det bara att jag vet inte ens, jag kanske har gått fel redan. Jag för mig att vi korsar något jävla sånt här. Soul sand hav liksom, men jag är inte säker åt vilket håll det var. Kan ha varit här borta. Oh, behagligt. Jajamän, tack så mycket. Vad coolt, alltså vad coolt att de båda sköt på varandra. Upp här kanske. Vet ni vad? Jag går och installerar shaders. Det ser mycket snyggare ut. Sådär, och tänk, kolla hur mycket trevligare det blev nu. Allt ser så klart ut. Ho! Jävlar, var det ven en pil förbi mig där. Det är synd att de inte låter som riktiga pilar. Hade det inte varit jättekul att när man blev nästan sådär skjuten sådär, typ bara... Då hade det varit riktigt jävla bra immersion på de där skotten alltså. Vet ni vad som hände där? Jag försökte hoppa med min elytra så att jag skulle landa här. Så här man duckar när man typ, eller så här man böjer sig ner när man elytrar och så kan man landa på lite lägre plattformar, eller högre plattformar menar jag. Men det här är inte på Lekani och jag har ingen elytra. Så... återigen, ett bra argument till att besöka End alltså. Men här är ju för fan inget folk. Oj jävlar, där är en sån där dock. Kolla här, där sitter den. Okej, den var lite för hög. Åh, oh, fan! Okej, hej då. Alltså det är så jävla bra. Den här Nether-uppdateringen var välbehövlig alltså. Och här är ett sånt där, den vill vi inte ha att göra med. Hej då.
Oh, här har jag varit. Så här genererar du inte annars. Hallå, eller? Okej. Okay. Är det ett fort? Vad ser jag? Jajamän, det måste det vara. Det är så jävla svart så jag fattar inte riktigt vad det är. Men det måste vara ett fort. Let's go! Okej. Okay. Då ska vi inte dö. Förmånligtvis. Och här ser man ju efterlämningar av mig själv. Fan vad nice. Vi tar tillbaka till samma jävla fort. Där hade det varit lava där så hade jag varit kört. Okej. Okay. Den där ser ju farlig ut. Yeah. I don't want that. Oh, där är en sån också. Jävlar. Ho! Vad massa grejer det var här. What the fuck? Okej, vi gör så här först. Så kanske jag kan få tag på ett sånt skelett. Ja. Next. Nästa man till rakning. Ja, det var bara ett. Eller den andra dog också, typ. Där har vi en sån. Nice. Oj, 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 oj. Där har vi en blaze spawner. Är det, ja, det är den jag har designat för att göra bra skit. Härifrån kan jag i alla fall hoppa här och springa till den här blaze spawnern. Så kan vi stå och farma lite blaze en stund. Vi har redan 4 så det borde egentligen vara good nu, men why not? Där är en sån också. Aj, jävlar. Jag var inte beredd på att det där skulle göra så ont. Där har vi några också. Ja, men där var det ett hål. Där kan jag inte gå. Nej. Jo, nej. Men 5 i alla fall. Kom an då. Åh jävlar, de är så jävla många här. Åh! Nice, jag är så jävla bra. Fick en av det. Fair, I guess. Ah, jag vill inte skada en zombie pigman här nu. De, jag har till och med problem som det är alltså. All right, nice. Då ska vi se om vi kan hitta tillbaka också. Oh! Wow! Oh my god! Knuffa mig uppåt mot lavan. Är det ens möjligt?
Här är en lampa i alla fall. Det är ju alltid något. Ja, men här börjar jag känna igen mig, va? Jajamän. Görget, då borde det inte vara för långt kvar då, va? Utan vi springer över den här brorsan. Alltså bron menar jag då, va? Inte brorsa. Alltså upp för den där. Och så blir det jättebra det här, vet du? Så gör vi det lite mer så här trevligt nästa gång man kommer, att man kan komma upp här. Och nu borde vi snart få framme, eller? Nej, det var ju perfekt. Va? Hur tog jag inte den? Okej. Okay. Han har odödliga jävla bollar, alltså. Kan jag få vara i fred? Hitåt. Där är ett fort. Mycket närmare portalen än det andra. Måste det vara. Jag ska bara fatta vart fan portalen är. Men det där är bra att ha i åtanke. Det var som fan. Där är han! Jajamän! Ja, vi ser ju fortet härifrån. Vad korkat. Men ifall att typ fog och renderersnäs gör någonting i framtiden så ska jag fan göra så här också. En liten pil. Som pekar i rätt riktning. Sådär. Så ja, okej. Okay. Dit så går man och så får man ett fort i närheten istället. Och där är till. Ja, vilket äventyr vi gick på. Och så skulle vi bara egentligen 100 block. Vad kul.